Hallo! Hej! Welcome! God kväll! Vi är live från fjället. We're live, From the hills. From the hills today. Can you see? I have my skiing hat on. Jag har min toppluva på därför att vi är på fjället. Jag har åkt skidor idag. John, du åkte inga skidor, men vi gick med hundarna. We went and walked, didn't do any skiing today. Hej Per-Ove, hallå! Good evening. Hur är det med dig Per-Ove? Blåser det där du är? Här blåser det massor uppe på fjället. It's blowing a wee bit of a storm. Mm-hmm. Never mind. Hej, hej, gully. Vad kul, det är många som tittar redan. Hur har ni det så här på lördag kväll? How are you doing? How are you doing? Hej Thomas. Jag hoppas att ni hör oss okej. Hope you can hear us okay, because we're actually just doing the telephone. And because we're up on the hills and we're just on holiday and we didn't bring any stuff really. Hey Jan-Ove! Kolla, vi vinkar till dig Jan-Ove. Hey Jan-Ove, vi vinkar över gränsen. He's over that way. Jan-Ove, du är där borta. Hej! Hej Jordalen. Vi är inte så långt från dig. Hej Jordalen och hej Jan-Ove. Hoppas du har det bra. Så, vi tänkte bara liksom att vi kan hänga tillsammans i stugan och visa er hur det ser ut här ute och så spelar vi lite musik. Hoppas det är okej för er. Lite hang för en lördagkväll. Yes. We're gonna have a little hangout this Saturday evening. Det är lördagkvälls hang hos oss här i vår stuga. Ja. Så det är inget speciellt, så man kanske spelar lite musik. We don't have our microphones and our cameras with us or anything. We're just sending from the phone. And, well, John's got a microphone. I have a little speaker. Och John har sin gitarr. Himla tur. John's got his microphone and we have dogs. And we have a nice view. So we're going to show you the dogs and we're going to show you the view. And then we're going to play some music. Ni ska få se hundarna och så ska ni få se vår utsikt från verandan. Där Johns veranda började en gång för 4.5 år sedan. Ska vi börja med hundarna? Yeah. Okay. I'm going to unhook you from the stand. Okay, don't get dizzy. Så här är det. Hoppas ni inte är er. John sa, men du kan ju inte visa dem den lortiga disken på diskbänken. Så jag ska försöka inte göra det. I'm not going to show you the dirty dishes. Ann-Sofie måste diska. Ja, det är jag som inte har diskat. Men kolla vem vi har här. Hej Neo. Det här är Neo. Han ligger och sover och snarkar. Är det bra med dig Neo? Är det bra? Och sen, någon som ni inte brukar få se. Actually gonna show you Lolly as well. Lolly, titta. Här är Lolly. Titta. Hur mår du Lolly? Eftersom det är lördag och lite lördagsgodis dags, så ska Lolly få ett ben att tugga på. Kan ni inte berätta vad ni gör ikväll? What are you all doing tonight? What are you up to on a Saturday night? Hej Jan-Ove! Och sitter du på restaurangen? Gud vad härligt! Men vad svårt ikväll. Hoppas, har du det svårt? Vi har det inte svårt. Hoppas att inte du har det svårt heller, Per-Ove. Nu ska vi se. Lolly ska få ett ben. Kolla Lolly, vill du ha ett ben? Ja, sådär. Det där kan du äta, Lolly. Medan jag har mössan på mig så ska jag bara visa er hur det ser ut här utanför. Welcome everyone to the real John's Veranda. This is where we started playing 4.5 years ago. Här ute på verandan ligger i soffan. Det lät inte svårt, det lät skönt, Per-Ove. Så här var det att här har vi bott ganska länge. We used to live here on the veranda. I'm sure some of you, well, we didn't live on the veranda, we lived in the house. But I'm sure a lot of you remember that this is where we used to play. Det var säkert många av er som kommer ihåg att det var här vi brukade spela från början. Vi stod helt enkelt på verandan och spelade. Det var i september 2016. September 2016 and we were like, well we have a veranda, we have no gigs, it's Saturday night, we have instruments, let's play some music. Det var en lördag kväll, vi hade inga spelningar, vi hade en veranda. Du vet, Gils veranda gick på tv då. Och vi hade
instrument. Och vi tänkte, ja men okej, okay, då spelar vi. Så vi kör det härifrån. Och sen har det liksom fortsatt så. Oh, that sounds lovely, Matt. Wonderful, hope you're doing well. Look, John is here singing for us. We're gonna go in and see him soon. Men hej Loke, du är där också. Egen restaurang, privat restaurang, låter toppen. Yeah, Matt, it's really lovely. I've actually been out skiing today. Not so many tracks left, but you can still ski on the lovely snow, so... Ett bra sätt att njuta av musiken. Precis, här kommer Neo. Ska du också med ut, Neo? Nej, ska vi gå in och lyssna på din husse? Jag tror vi tar med oss Neo. Vi tar med oss Neo så går vi in och lyssnar på musiken. Neo, kom, vi går tillbaka här. Kom. Okej, ska se om jag får in honom. Nej, men Neo, kom, smit inte. Vi har inget staket. There's no fence at the end. Neo, kan du inte gå in istället? Så, gå in. Så. Okej, nu går vi in och lyssnar på musiken. Let's go and listen to the music. You say, why don't you go slow, and I'll fall behind. The second hand on white. You say, why don't you go slow, and I'll fall behind. The second hand on white. Time after time, how long must I wait? Det är true, det märks att dörret är öppen. Det är lite kallt i stugan. Det kommer lite kallt luft. Vi kanske kan fråga er, hur låter ljudet? Hör ni okej? Okay? Hej Karina, vad roligt att du är med. Vi är i Sälen. Kan ni inte berätta hur ljudet låter? Låter det okej? Okay? Can you hear us okay? What's the sound like? We only using the phone today. Alltså, vi har ju bara telefonen idag, så det är lite improviserat, men... Hoppas det går bra. Thank you.
to whine and to porter until you're unable to stand. And before you have time for to leave that, you want to land England's land. And her eyes, they shone like diamonds. They called her the Queen of the Land. They called her the Queen of the Land. And her hair hung over her shoulders, tied up with a black velvet band. They went lots of heads of black velvet band. The Yvetans of Arfar, they went on some frogged after their for a Vecan. So, coming to hug them, they were. There was a song, of course, called The Black Velvet Band. Somebody asked me to play it last week. I obliged this week. That was The Black Velvet Band. That's very kind of you, John. Väldigt snällt av dig. That was my pleasure. Jag gick iväg och lyssnade lite och kollade och det ser bra ut och det låter bra, John. Vad kul. Och vi får tummar upp från er där hemma också. Skål på er allihop. John, you've got a drink here, don't you? Oh, I do. Oh, yeah, okay. Precis. Och se Rupert here. I see fast there's a Karina's here as well. Oh, Karina. Karina. Och Rupert, han håller på att laga pizza. Han och Marva ska... Suzanne! God kväll, Suzanne. Hej, cool Suzanne. To see day. Välkomna. Hey. Vi är uppe i stugan. Vi är på fjället i Sälen. Skål allihop. Så himla kul att ha er här i stugan med oss. Med stughäng så här på en lördagkväll. Thank you for hanging with us. In the cabin on the mountains, on a Saturday cabin night. Cabin on the mountains. Cheers. Cheers to you all. Welcome to Saturday night. Very nice. We've written a rough list of stuff to do. Hey, Thomas. Hello. We've written a rough list of stuff to play. And we thought some of it is going to be like after ski stuff, because we used to play a lot of after, or après ski. Après-ski, as you say in English. So we thought we might do a little bit of après-ski music. Vi tänkte vi skulle spela lite after-ski-musik, för vi är ju på fjället. Då måste man spela after-ski. Ja! Susanne och ni andra, I have an idea. Kan vi inte ta en after-ski-låt på en gång? Yeah, which one? Kan vi inte ta den här duon? Which duetten? One? Which? Our favorite love duet. Yeah, okay, why not? And what's your favorite key for that now? You must have hit it in tone. B. Vet ni vad? Den är en av våra absolut populäraste låtar som vi spelar, som alla tycker om och sjunger med i. Och vad bra att det låter toppen, det låter bra, säger Richard. Gail, it's taking its time, but hoping to be soon, finished soon. Hör ni vad John börjar med här? Let's do the best love duet in the whole world, and please sing along. Sjung med. Love.
you got no one. You walk in the night, slowly slide off the thing. Come on, I bet you what's out, we got no doubt. To be in love, we got no way out. And the message is clear, this could be the year for the real thing. No more will you cry, baby, I will hurt you never. Vilken hitlåt det är. What a hit song that is. Susanne is singing aha. Wonderful. Tack så mycket Carina. Marie. Åh, vad jag är glad att du tittade. För det där är en av dina favoritlåtar, eller hur? Vi brukar spela den för dig. Och så tittar du nu. Marie Gunnarsson. Ja. Nya boxar. Full of fjärdfjärdfjärdfjärdfjärdfjärdfjärdfjärd. Det låter fantastiskt, Marie. Och jag är så glad att du tittade Marie. Precis nu. För jag tänker alltid på dig när vi sjunger den här sången. You're saying that Marie Gunnarsson, who's watching this now, that's one of her favorite songs. And I always think about her when we sing it. And she's watching just now, so that makes me very happy. Hälsningar från Varberg, Laila Karlsson. Hej Laila, kul att du tittade. Joakim också önskar att han hade åkt skidor. Ja. Det var fint, soligt men blåsigt och inga spår, men det var rätt okej. Okay. There was no track out there. Sophie is trying to ski, but it was a... Yay. It went. Och Marwa gillar också Islands in the Stream, säger Rupert. So happy! Ska vi ta en till after ski när vi ändå håller på? Mm. Jag funderade på Avicii. Mm. Vad tror du? Mm. Okay. Vi spelade ju mycket after ski som sagt förr. We've been playing a lot of after ski in the past, and one of the hits always was Avicii. I mean, Avicii, det blir typ inte bättre än så. Så ska vi testa en Avicii? Which one would you like? I think we should do Hey Brother. Hörrni, jag ska stämma fiolen. I'm gonna tune my fiolen. Stugan variant av Hey Brother. Vi ska försöka att ta stugan, Sälen stugan variant här. Vår stugan i Sälen. I just have to show you. Variant av en Avicii låt. Kolla vem som sitter här. I have my... Look who's sitting there. You have a fan, John. Oh. Hello, darling. I think she wants to go for a walk, but you have to wait for a bit. Hon måste vänta lite. Vi ska gå sen, Lolly. Så vi ska ta vår version av Avicii's låt, Hey Brother. Men det är lite mer... The enklest version we can call them, so the riktig kanske unplugged. Men jag ser stämmer lite fina stämmer här för sig om det. Because we're going out and in the door here, the
tuning goes up and down. The stämning går upp och ner när vi är, det är lite kallt utomhus. Stämningen är på topp, John. Stämningen är på topp, ja. Precis. Men vi har lite, vi har vår, vi har äldre lite i huset hit i stugan, så det är varmt och skönt. Men hoppas att ni har det varmt och skönt, och hoppas att ni har det bra där ute. Så vi ska ta en låt som vi brukar spela på afterski, av vår favorit Avicii, och det heter Hey Brother, faktiskt. Was that Lars Ockner's there as well? Lars, cool to see day. Cool, I'd need to for me. Men we went to van Sofia, we've got time, lite Avicii lot. Hoppas vi see us non gong start nearly Vernimo, Lars. Okay. I'm with you. You're with me? Uh-huh. Okay, I can rely on you, is that right? I am here and I'm in. I've got my lolly here at my feet as well. I will give you.
sig, vilken sång låtskrivare, alltså what a songwriter he was. Fantastic Avicii. Tack för att ni tittar. Vad många ni är som tittar ikväll. So many people cool, watching so tonight. It's nice really nice. Tack för en sällskap. Ja, men verkligen. Hej, Jan. Och welcome to vår stuga. It's a hang på Nordic Well. We're having a little hangout here on a Saturday night. We're not home. We're in our little cabin. So we thought we'd just check in and chill out. Hälsa alla, Lars. Vi tänkte vi ska checka in och chill out med. Så hoppas att... We have a question from Matt. Yes. In Prague, he's saying, John, what model guitar are you playing? This good question. Vilken gitarr, frågar Matt. This here is a Martin J65M. It's a maple-made guitar from the Martin Guitar Company in America. Once, one of the lovely things about this guitar is, Matt, is my good friend Steve Earle played and signed on the back here. He's actually signed with my favorite song over here. He says, my old friend, the blues. He was playing the guitar and I asked if he would sign it for me, and he signed my old friend the blues, Steve Earle. And actually, I'm wondering, John, did you and Matt not see Robert Earl Keane? We did. Matt invited me, bless you, Matt, for that, over to Texas to... Because you have his signature as well. Robert Earl Keane, yeah. Ja, alltså Matt som tittar nu, han bor i Prag och han och John var i USA tillsammans och kollade på Robert Earl Keane. Kan du inte visa det också? And Robert Earl Keane skrev också sin autograf på Jons. Har den slipats av? Yeah, it's come off though. It's come off. What a it's shame. It's come off. You should have lacquered the guitar or something. It was so there. Much playing. Men du, ska vi inte ta Robert Earl Keane's den låt som man brukar spela av Steve Earle? Yeah, okay, Matt. Just for you, Matt. Yeah, for you, Matt, because you're watching. It's so nice that you're watching, and we're gonna do a song that Robert Earl Keane usually does, but it's written by Steve Earle, and it's a one called Tom Ames Prayer. Nu blir det en låt skriven av Steve Earle, men som spelas av Robert Earl Keane, och det är Tom Ames Prayer. Visst är den fin, Joakim. Alltså den, det är många som är lite avundsjuka på John för hans. So it's a little special. It's a little bit. You don't see them very often. Men min gitarr heter en Martin J65. Och det är väldigt speciellt för det är gjort av lön. Och sen jag hade Chris Martin som är en gitarrfabriks chefen som har signerat min gitarr också. Jag träffade honom i 1996 i Skottland. Han var på turné med Martin Fabriken. I met with Chris Martin, Chris F. Martin, the company boss, in 1996, and I got him to sign the inside of this guitar. So if you ever see the inside of it, I got him to write in a red felt-tip pen because it was the only pen that I could find. And it's made this guitar really quite special. It's got its battle scars on it. Mm-hmm. This has been playing up in the fjäll here. Jag har spelat den gitar här på fjället, på afterski och överallt. Utomhus också. I've been playing it so it's been so cold outside where I've had to actually break the ice on top of my pint of Guinness to actually get a drink. Yeah, när jag spelade för med Ann-Sofie här uppe med afterski, ibland det var så kallt att min Guinness hade en islock på den. Så jag fick bryta den is för att ta min Guinness. Nej, då är det lite kallt. Lite kallt, men då så är det att bli en musiker ibland. Oh. Men vi ska ta en låt som är skrivet av Steve Earle, för jag sa Steve Earle tickade om den gitarr. Steve Earle loved this guitar, I'm pretty sure he wanted me to actually give him the guitar, but that was never going to happen. No, but he did play a great job of playing it. John, du kan stå på den där sidan annars om du vill, eller det är lättare. But du slår på, sen ställer du dig där. Okay. Vi måste bara dansa runt mikrofonen lite. I think if you switch it on and then stand there, and I'll stand here. Right then. All right. Okay.
trouble, son. Mama wouldn't understand. So he took his dad's money and his blows, old baby. Nothing, not a word of thanks. He met up with his crowd and supported town, and he took to robbing banks. Outside the law was looking out fast. 2 years came and went. All before a shell spent. How'd he realize praying was the only thing he had ever tried? Wasn't sure that he quite knew how, till he looked up to the sky. Said he don't know me nothing, and as far as I know, Lord, I don't know nothing to you. Ain't asking for a miracle, no, little bit of love will do. No, I ain't never tried praying before. It always seemed to me that prayer's the same as begging, Lord, I don't say no to shouting. Right now, Lord, put my back to the wall. Can't help but recall how they nearly hung me for stealing a horse in Fort Smith, Arkansas. Judge Park said guilty, and the gavel came down just like a cannon shot. Went away quietly, and I began to fly apart. They sent the preacher on down to a cell, and he said, "The Lord's your only hope. He's the only friend that you're gonna have, son, when he meets you at the Parker's Road." And I guess he could have kept on preaching till Christmas, should have turned his back on me. I put a homemade blade to that gold throat, and I asked the devil for a cure. First kind of trouble I've seen before, that you already know. I had some help from the Lord, the devil himself. His will strip me such a goal. Am I knew in the hell I'm talking to? Ain't no one here but me. So he cocked both his pistols, and he spit in the dirt, and he walked out to the That must have been an amazing concert to see Robert Earl Keane live. You, Matt and John, where was it again? Corpus Christi, Texas. Corpus Christi. That's like the most beautiful place name as well. Yeah. Good times. Vilken upplevelse. Oh, Diana, John's mum is watching. Hello. Hey, Klaas. Diana, we're in your front room, in your Swedish front room. Should be here. Tommy's Prayer. Yeah, it's such a good song. You're welcome, Matt. So glad that you're watching. Wonderful. Vad många ni är som tittar. There's so many people watching. It's so nice. Susanne, hurra! Hon är snart i form. Susanne, soon gonna be in shape. För du ska ju vara med i vår video. Fantastiskt, Susanne. Peter, eller hur? Ja. Det är kul här. Du är på gång. Jag ska bara titta vad vi har skrivit på listan. Har vi lite... Men hur går det med er? Vi hoppas att ni har det bra. How's it going with you guys out there? Hope you're hanging in there and, hanging in there. We take time here always thank all those people out there that are in the professions that make sure this crazy world keeps on turning as it should. So whether you're in the caring profession, we thank you from the bottom of our hearts. Whether you're in the service profession, we thank you from the bottom of our hearts. Or whether you're in some other kind of profession, like, you know, things that you don't even think about, like cleaners and, drainage people, all these things. We thank you for keeping this crazy world turning on round. And there's a few people on there, so thank there's you. A few people on there, so thank you. Vi tar möjlighet att tacka alla er som hjälper att hålla samhället eller vår normalitet eller världen som på gång.
So I'm new a fruitvoid example service industry service steadning branch to hand on folk lehrer further you name it like some v taka air so yetamika from yarta ok yeah they were mildly at you there so yeah take that it was very nice thought we'd take the opportunity to thank everybody right now that's keeping this crazy world turning so Miss Sophie. Where are we going next? I have no idea what we're going to do now. It looks like I'm waiting for this. Spela någon fjollåt. Fjollåt. What if we do some fiddle tunes? Because yeah, we are. But this is risking it a little bit because we haven't played this tune, I'm thinking about it for a long time. Alltså vi funderar om vi skulle spela en låt från Sälen. Oj, vi brukade spela mycket med spelmanslaget. Nu åker mikrofonen ner, nu ska vi se här. Vi spelade mycket med spelmanslaget när vi bodde här och det finns en låt som heter Sälens gånglåt eller jag kommer inte ens ihåg vad den heter riktigt. Vad? Jag kommer inte ens ihåg vad den heter. Sälens gånglåt? Ja. Hemlängtan. Hemlängtan. Se, jag har varit borta för länge. Den sista meal from den sista meal from Eldris till Mora till målpunkt. Hemlängtan, vi kallar det. Men det är Sälens gånglåt också, det heter Hemlängtan. Och vi ska ta på engelska. What I was saying there is the last 10 kilometers of the big race here on skis, the Vasaloppet. We call that Hemlängtan. It's like a longing after home, longing to get back to the finish line. It can also mean longing for home, so a Hemlängtan is a march. A gånglåt is a way of marching that fiddle players play here in Sweden. This is a Hemlängtan gånglåt, and I shall see if I don't screw it up. Hoppas att jag kan spela igen om det hela. Det har varit lite tid senast jag spelade den här låt, så vi får se hur det går. Så vi håller tummarna. Vi ska spela Hemlängtan för er, och okej, jag ska inte säga mer. I'm practicing in the background. Jag övar lite i bakgrunden, för att se om jag kommer ihåg den. Men ska vi försöka ta... vi kan ta två låtar igen. Se, vi ska överraska er med en låt i mitten. Får se om ni vet, om ni känner igen den. Åh, Kenneth! Grattis! Grattis till sprutan! Hurra! Åh, Mats säger att Lena gillar fjolspelet. Men du vet vad, Mats? Då spelar vi en fjollåt nu, speciellt för Lena. Den kommer alltså från Sälen. Sälens gånglåt. Och så hoppas vi att vi kommer ihåg den då, som sagt. Det är inte den enklaste gånglåten. This is not the easiest march. It's got weird bits in the middle. Weird bits. Too many weird bits. Men vi gör vårt bästa. Se, nu sätter jag mikrofonen så här för att se hur det funkar. Okej? Okay? John, what just do it? If it doesn't work, it's jazz, okej? Okay? Funkar det inte, då säger jag att vi spelar jazz. Så är det ju. Yeah, okay, I'm playing. I've got the sun in my eyes. I'm actually gonna... What's wrong with that? I like sunshine, but it's a little bit too much in the eyes. Oh, come on, man. Come on. Nothing wrong with the sun. Come on, we don't get enough sun. I'm trying to get into the sun. And you're trying to actually block my sun out. Mm-hmm. Nu känns det bättre. Nu kan jag koncentrera mig. Now I can focus. Ska vi prova? You have focus, Nadia. Där du. Sådär, skönt. Se mitt huvud. Okej? Okay. Whenever you're ready, man. Thank you.
vara Sälens gånglåt. You could imagine that that would be Sälens gånglåt, but it wasn't. It's so funny sometimes when you play tunes and you go, hang on, what am I playing? I have no idea what I'm playing. That was not Sälen. That's not the one that I was used to. It wasn't the one we're going to play. It was a different one. Ursäkta, you're coming to hear it from, and yeah, vetted they were into Hemlängtan Alafau. But it's so funny because like I'm playing and I'm thinking, when's the B part? I'm here just to keep the Swedish fiddle player right with her tunes. Don't worry about it, guys. I'm just linking here, okay? Yes. I think I got confused because we've just registered for a race this summer. We're going to run the Trail Vasan, 30 kilometers. We're going to run so she plays the wrong fiddle tune. Ja, vi har anmält oss till Vasaloppet precis. Vi ska springa 30 kilometer, den här Trail Vasan, den 21 augusti. Så att jag tror att kanske jag blev lite förvirrad. That's perfect. Okay. So how does the other tune go, John? What? Hur går den andra låten? Tack så jättemycket allihop. Vet ni, ni är så himla många som tittar. You're so many people watching. We're so happy. It's like a record tonight. Sounds like this is a good time to play music. Kanske att det här är en bra tid att spela. Klockan 6-7 sådär. En lördagkväll. Jag tror att min klocka har stannat. My watch has stopped. I have no idea what time it is. Men vi har tid för fler låtar. Oh, there we go. Oh ja, 7:30 är den. Vi har tid för lite låtar till. Lolly börjar titta på mig lite. Jag tror att hon vill gå ut och gå. Lolly wants to go for a walk, but I think she can manage for another few songs. John, do you want to do your original song? I can read about that at the moment. Yeah? Yeah, it's fine. We can both listen together. What about Devil Went Down to Georgia? If you like.
God. Not, I mean, as if we're not warm enough already. Som om vi inte vore varma nog. John har eldat i kaminen. Jag är så himla varm. Ska vi ta en snabb låt? Okej. Okay. We'll do a fast one. We'll do a fast one. I'm too warm. I'm så himla varm. Before we do, one of our absolute favorites. It's a country song that used to be played by the Charlie Daniels Band. Such a great band. And it's a song called The Devil Went Down to Georgia. Nu känner jag, men precis, det var inte riktigt hemlängtan. jag tänkte bara, men vad är det så jag spelar? Vad är det här för någonting? Nice to be sharing music with you, Dan. I'm so glad you're watching, John's mom. Thank you. Vi får ha en låt från Leksand och hylla våra hjältar. Ja. Leksand. Ska se om jag kommer på någon. Kul att du tittar, Jan-Ove. Skål allihop! Cheers everyone, we're so happy that you're watching on a Saturday night and hanging out in the mountain cabin with us. Tack för att ni hänger i fjällstugan med oss. Skål! Svåraste låten vi kan. This is the most difficult song we play. So, wish us the best of luck. It's about the devil in a fiddle competition with a boy called Johnny. Den här låten handlar om en fiolduell mellan djävulen och en kille i Georgia som heter Johnny. Så det är väldigt spännande. Jag trodde, ja precis, jag hade solen. Det var solen och vinet. Jag vet inte, det är kaminen. Det är Johns fel. Made an evil hiss. And demons joined in, it sounded somewhat.
show you how it's done. Big play. I'm on the run, boys, run. Girls in the house with the rising sun. Chicken in the red cap, picking out door. I'm a dog by no child, no. For a long time, so much fun. Tack så mycket Ann, visst är det en bra låt? Har du hört den här fiolskivan han gjorde, Fiddle Fire, Charlie Daniels band, med den här låten på? Det är så himla, himla bra. Tack så mycket Joakim. Åh, vad kul att ni tittar. Gary's here. Hello Gary. Hello, Gary. How are you? How are you doing? Are you having breakfast or lunch or brunch? Good afternoon. Tack Kenneth, det är så rolig låt. Vad snäll du Susanne, tack så jättemycket. Det värmer alltid att höra, tack. Ja men visst är det Per-Ove, så himla häftig låt. Jag måste ha på lite rosin. Jag måste ha på lite så här grejs på stråken märker jag. For some, I'm slinking you all, so please. Jag ska ha på lite sånt här. I need some rosin. Kommer inte ihåg vad det heter på svenska. Vad heter det? Jag vet inte vad det heter. Jag har glömt all svenska. Men jag är inte fuelspiller, så jag har ingen aning. Jag vet inte vad det heter. Vad heter rosin på svenska? Rosin på svenska? Ja, jag vet inte. Nu är det fixat i alla fall. Check me on Lotton Lexand. Det är svårt alltså. Det står helt still i hjärnan på mig. Jag tror det blir en solo fuel lot i alla fall. I think it's going to be, she's going to play a Lexand. Jag kommer inte ihåg någon. Okay, she can't remember a sailing a Lexand fiddle tune. Jag försöker komma på glömt den. Är du skulle kunna fundera, oh, Architect. Should you Architect? Yeah, okay. Like. Nu hör jag att John spelar lite akkord från min favoritsång. John's playing some chords from my favorite song, which is called Here I Dreamt I Was an Architect by the Decemberists. Jag tror att vi tar Hatch, så heter det. Men gud, så heter det ju, Kenneth. För mycket sol idag, tror jag. Hatch, Rosin. Rosin in Swedish is Hatch. Ja, men den är häftig, Per-Ove. Och Gary, I'm so glad you're having some nice lunch. Tell us who you're having for lunch. It's always interesting to hear what people are eating. We're gonna have Swedish fajitas tonight. Should we do that one? Let's do that one. Such a good song.
Lots of heads of Decemberists, some are Screever Dabber, lots of Screever, Colin Malloy from the band The Decemberists. This is a song called Here I Dreamt I Was an Architect, written by Colin Malloy of the band The Decemberists. Thank you.
My favourite song. Thank you so much, John. Min favorit song. That was the architect. Here I dreamt I was an architect. Mm. Architect. Från den här serien som heter How I Met Your Mother. Där är den låten med. The song is in that series. I think that's where we heard it. Because I think, what's his name again? The main character? Ted Mosby. Han är ju en arkitekt. Han är ju arkitekt. Så därför hade de med den där sången i den scenen, tror jag. Sommaren närmar sig. Kanske någon låt med Woodstock feeling. Oh, I know a Woodstock feeling. Mm. So. Watchtower. Okay. Lennart, vad tror du om lite Jimi Hendrix? Jag är helt säker på att jag har sett bilder på eller film från Jimi Hendrix när han spelade på Woodstock. Och jag är ganska säker på att han spelade låten som heter All Along the Watchtower, som är skriven av Bob Dylan. Men John gör en fantastisk version av den låten. Do you fancy doing that? Do you wanna do All Along the Watchtower? Lennart is saying, it's almost summer, so we should have something with a Woodstock feeling. I think that's a very good idea, Lennart. Vilken jättebra idé, Lennart. Gary, isn't it a great song? Love that architect song. Salad, salad and more salad. Now I'm getting hungry, Gary. I want salad. Nom, nom, nom. Yum, yum. Woodstock festival. Jag tror att det finns en sån Rupert i Sverige. Vad heter den? Ja, det är någonting sånt, Vedstockfestivalen, typ. Hej, Ulla-Britta. Ja, jag älskar den låten, det är min favorit. Nu kommer en till favorit. Men lite intro. Ja. John får fria händer, han brukar improvisera genom den här låten. Så, All Along the Watchtower by Bob Dylan, men som Jimi Hendrix version. To your good health, skull value, good health, everybody else. My choice is an alcohol-free, continuing alcohol-free lifestyle, but drink your, grab whatever takes your fancy. Skull. Goes a wee bit like this, the intro, because he was asked for something like this. Always sounds guitar, is a little bit out of tune here, and it's got a nice bit of feedback coming in. I came up on a chair. He was walking down the road. I asked him, where are you going? On a child of God, he was walking along the road. I asked him, where are you going? This he told me. He said, I'm going down to Yes Bar. I'm gonna join a rock and roll band. Gonna camp out on the lot. Gonna get my soul free. 'Cause we are stardust. We gotta get ourselves back to the garden. One more time. I came upon a child of God. He was walking around the road. I asked him where he was going. Said, I'm going down to Yasker's farm. Gonna camp out on the land. Get out on the land. I'm gonna get my soul free. We are stardust. We are golden. And we've got to get ourselves
stardust, we are golden. And we've got to get ourselves back to the garden. Thank you.
John! What a summer feeling we got. Vilken sommarkänsla, alltså. Wow, och Woodstock också. Woodstock, we got in there. We try again there. Do you know, I've never heard John sing that. Jag har aldrig hört John sjunga Woodstock av Joni Mitchell. Vilken premiär. It was my mom. Oh. Gud vad roligt. Every time I ever play anywhere, people ask us, Joni Mitchell, are you related to Joni Mitchell? I keep saying, yeah, yeah, sure. I mean, if they are you slept with Joni Mitchell? Nej, men. Faktiskt min... Unscratch, it was. I wish I was, but obviously... Faktiskt min mamma och pappa en gång, de sa så här, åh, de pratade om John på TV. My mom and dad said once, they spoke about John on the TV. And it turned out they were talking about Joni Mitchell. De pratade ju om Joni Mitchell förstås. I live in hope. Och jag blev så här, oh, wow, fame at last. Äntligen kända. Nej, det var inte. Det var Joni Mitchell, men okej. Okay. Och en gång när vi skulle spela på ett ställe, då hade de faktiskt skrivit Joni Mitchell på affischen. Once we played somewhere and it said on the poster Joni Mitchell. Storst crowd, storst publik någonsin. Kanske bokaren bara wow, biggest public vilket, ever. Vilket kap liksom. Joni Mitchell för så här lite pengar, det är ju fantastiskt. The booker was like, my god, what a deal we got here with Joni Mitchell for very little money. No, not very little money, it was a good gig. But Joni Mitchell would have been a lot more expensive. Tack så mycket, Gary! Peter väntar på Morning Dew. Men du, hur väntar nu? Morning Dew. Tack, Torbjörn. Mats, tack! Då ser man inte det är Morning Dew. Susanne, är det den Peter menar? Sökte på Spotify. Tack Maria. Var det den Susanne? Den. Eller är det någon annan låt? Hoppas att det var den. Men tack Maria, vad roligt, vilken fin kommentar. Massa olika musikstilar. Ja, vi tycker det är kul. Lite ögonkast. Oh. Every little thing dream I dream about you. Every little song I sing. Hur går den igen? Jag tror att det är den du menar, Genove. Ska vi ta den? Kommer vi ihåg den? Not really. I hear songs on the radio. Might be fast or they might be slow. Every song that's playing got me thinking about you. Jag tror att det är den du menar, Genove. Jag har inte sjungit så mycket idag, så det är kul. Du, Per-Ove, vi tar den. Per-Ove, vilken låt var det du försökte hitta på Spotify? Jag kan leta på den annars om dig. Om det är någon speciell låt du undrar om, skriv vilken det var. Gary says, bravo, yes. Ja, men Jan-Ove, då tar vi den här låten för dig. It's an A. It's an A. It's an A. And it goes into when... So you're playing in, I think you're playing in D and E, yeah? No? No, I don't think so. G. I think so. D and E, yeah. Okay, nu är vi på G, Jan-Ove. Literally. Kan jag få gå bak lite? Du kanske kan gå lite framåt där, tror du det går bra? Så. Susanne, jag skulle tro att du gillar den här låten också. Den här är kul att dansa till. Caroline Carter, precis. Dobson. Susanne, vi får kolla. Ja, vet du, jag tycker det är en bra idé, Jan-Ove. Jag har funderat på att ha en tävling. Vi ska försöka fixa det. Bra idé. Dobson, det får vi kolla upp. Debbie Dobson. Slansch, Joakim. Can you play Brown and Girl for Mara? Yeah, we can do that. We can do that. That's a perfect after-ski song. After-ski song. Yeah. Ja, men då sjunger vi den för dig nu då, Jan-Ove. Vi har inte spelat den här på jättelänge. We haven't played this for a long time, so we see how it goes. Mm.
hard to walk. I might as well stay home and keep thinking about you. Young and restless on my TV set. It's just like us when we first met. Den där, vi har inte spelat den på väldigt länge. Jan-Ove, ja, vilken jättebra idé. Älskar den låten. So glad you suggested that. Tack så mycket Joakim, jag älskar den där låten. Den är så glad. Just det, men jag vi får se Per-Ove. Hör av dig om det, du har fler undringar om Spotify och sådär. Ska vi ta en låt till? Ja, vad ska det bli? Eller två. Marva wants to hear Brown Eyed Girl. Really? Uh-huh. Can you do that for Marva? Okay, with what? Just that. Into What's Left of the Flag. Vi älskar att spela potterier. We love playing medleys. We like put lots of songs together. Det är så kul att hänga på låtar. Så, Rupert, lyssnar ni fortfarande? Yes. Säger Per-Ove. Tack så mycket Jan-Ove, det var våran glädje att få spela den låten. Rupert, I don't know if you're still watching, but you said that Marva wants to hear Brown Eyed Girl. John does that song really well, so Rupert, Marva, nu blir det en låt för dig. Det här är ju perfekta afterski-låten, the perfect after après-ski song. Brown Eyed Girl. Yep, you're still watching. And we're gonna hang on to that song. We're gonna do the final song of the evening, and it's gonna be a Flogger Molly song called What's Left of the Flag. So, sista låtarna för ikväll, två stycken. Final two songs for tonight. Thank you so much for watching. We had so much fun. Vi har haft så himla kul ikväll. Hoppas ni också haft kul. Och vi ses igen om en vecka. Eller gör vi det? Actually, medan du stämmer. Vet ni, jag kom på precis nu när jag sa vi ses nästa vecka, så kom jag på att vi ses faktiskt inte nästa vecka. Därför att nästa vecka så måste jag och John jobba på en låt som vi håller på att göra klart. För vi ska in i studion den 3 maj. Och jag sa till John att jag tror att vi måste bara förbereda oss inför studion nästa helg. We're going to the studio on the 3rd of May and we need to prepare. Because the song's not finished. Jag har inte skrivit klar låten. Jag har 2-3 rader kvar. Jag ska bara spela så jag inte med. Ja, men jag behöver dig. Det är Sofia under pressen liksom. Hon är under pressen. Yeah. It's not me who's gonna play it. It's Sophie's song, so I'm just backing. We have 2 or 3 lines left, and then we need to kind of arrange it and make a demo. So we're gonna need next weekend. Vi behöver hela helgen nästa helg. Och jag hoppas att det blir värt det.
för er att vi inte spelar för er nästa lördag, för att jag tror att det kommer att bli en bra låt. We got a bit of peace, it's gonna anyway. Be a good song. I think it's gonna be worth it that, you know, that we're not playing, you know, that you don't get to share the evening with us, because it's gonna be a good song. So hope you think it's worth it. Ja, men Carina, precis, vet du, det är så roligt för oss också att få dela lördagskvällarna med er, men jag tror att det kommer att bli värt det med den här låten som vi håller på att spela in. Därför att våran ambition med den här nya låten som vi ska spela in den 3 maj, det är att göra folk glada. Our ambition with this new song that we're recording on the 3rd of May with Erik Berglund i Mockfjärd, på Massiv Musik i Mockfjärd, det är att göra folk glada. För att vi behöver vara glada efter den här hemska året. It's been such a terrible year, so we need to have a happy song. And that's what it's gonna be. So I think it's gonna be worth it. Tack så mycket Per-Ove. Vi kommer att spela för er direkt när den är klar, kommer ni få höra den. Tack Susanne, Mats. Ja, det blir lite typ Gangnam Girl, men lite annorlunda. Lite gladare. Åh, Marva is already clapping her hands. Marva, då kör vi för dig. Här kommer Van Morrison and then Flogging Molly for everyone. With a little link in between that. Tack, Joakim. Okay, I'll go get my fiddle. You start. Oh, I see who's coming. What? It'll be a little take me home just in between. Yes. La la la.
After-ski-låtarna, så after-ski-låt kommer nu. We normally end the day of an after-ski with this sort of song. Every sort of time, I don't know, for some reason I have no idea why. This is the after-ski song of after-ski songs. Almost heaven, West Virginia. Thank you.
Ikväll, nu är vi så trötta och svettiga så att nu måste vi ta en liten paus. Vad kul det har varit. Tack så jättemycket för att ni har varit med oss. Per-Ove, vi ska försöka ta den låten för en annan gång. Tack för att ni tittade förbi vår lite stuga hang och chill. Thanks for checking in with us guys. Hope you're doing well out there. Jag ska flytta gitarren. Hoppas ni har haft det bra. Och jag vet inte ens vad jag spelar för instrument. I've forgotten what instrument I play even. Hörrni, tack för att ni tittar. Vi är så tacksamma. Och nu ska vi se, Per-Ove säger tack och på återseende om 2 veckor. Yes. Hörrni, jag ska flytta lite så här. Så ser ni. Nu blir det en annan bakgrund. Men. Så, precis. På återseende om 2 veckor. Instämmer sig Joakim. Tack för er sällskap. Tack så mycket Gary. Gary, I wonder if we should just show you all what it looks like outside our window. Kanske att vi tar med er ut på verandan så får ni se den här fina verandan. Tack så mycket Veronica och Claes och Susanne och Peter. Lars, men gud vad roligt. Hälsa Siri och Hanna också. Hoppas vi får se er snart. Yeah. Ses vi onsdag eller torsdag nästa vecka? Nu ska vi se, onsdag, torsdag, vet du, då är vi borta, Susanne. Då är vi borta. Vi får ses en annan dag. Tack så jättemycket, Britt-Marie. Ni ska också få hälsa på våra hundar, för det brukar vi alltid... De brukar alltid vara med på slutet. We need to let you see our dogs. Gary, how's Piper? How is she doing? Yeah, I'm gonna put this guitar down there. Du, ska flytta gitarren, och så ska jag visa hundarna. Jag måste gå och hämta dem först. Var är de? Här är en. We have been... Vi har försökt att... reparera vår hus i gang där för sen i veckan nu har vi tagit ut. Vi har 2 accumulator tanks nere i vår källor och så jag fick försökt att ta dem ut själv och se vad jag fick för den för min... Vilka blåmärken alltså. Eller hur, det är nice. John's been doing house renovating, he's got bruises all over his arms. Jag fick några puss från de accumulator tanks som jag fick. I've been trying to take out accumulator tanks from our house and this week and I've managed to get like I've got myself blued and bruised all the way out the way, but they're out at last, so very manly and impressive, John. So we're holding still with renovating the house, so I hope if you guys are doing that too, best of luck with everything. Tack så jättemycket för som sagt tidigare, and ni som jobbar ut där ute i service branch, ta hand om folk, etc. etc. Ta hålla samhället så normalt som möjligt. Vi tackar från vårt hjärta. Holly, håll ut, allihop. Look after yourselves, guys out there. Thank you for joining and thanks for your company. Thanks for your taking company. Care of people. We thank you and from the bottom of our hearts. We do. Yeah. John is singing the blues. He certainly is. His arms are definitely singing the blues as the well. The black and blues. Blues. The black and blues. I'm singing the black and blues, really. Vet ni, innan vi går ska ni få se våra hundar. We are going to show you the dogs. And then we're going to show you the view outside our window. Ni ska få se våra hundar och sen ska ni få se våra Sophie's veranda. Going to give you the quick tour. I'm going to say night-night for me. Okay, you can join us bless on the veranda. I'll join you on the veranda there. Hörrni, jag ska inte visa er disken då, som behöver diskas. Men ni ska få se lilla voven Neo. Gary, thank you so much for watching. Here is little Neo. Titta vem som är här. Hej Neo. Han har sovit hela tiden. Han är så trött. Neo, är du trött? Ska vi gå ut och gå lite? I think we're gonna take the doggies out for a walk. Vi ska gå ut och gå med vovarna. Han väntar på en promenad. Okej. Okay. Jag ska hitta den andra hunden också. Hon har flera sängar. The dog has many beds. So I have to see if I can find her. Yes! Åh, nu hittade jag henne. Nu har jag hittat Lolly. Nu ska ni få se. Jag ska vända på kameran så får ni se. Där ligger Lolly. Jan-Ove, nu fick du se Lolly. Hon brukar inte visa sig.
så mycket i bild, men ikväll. Hej Lolly älskling. Hej älskling. Vill du gå ut och gå? Här har vi lilla Lolly. Ja, det är lite mörkt här inne. Har du det skönt och mysigt, Lolly? She's having a cozy time in bed. Okej, okay, vi ska gå ut och gå, Lolly. Vi ska gå ut och gå. Så, hundarna. Lolly och Neo. Och nu ska vi gå ut på verandan så får ni se hur fint det är. Oh, she is so tired, Gary. Is Piper tired too? John, let's go out on the veranda. Det är lite kallt här ute så John ska hämta en jacka. John ska ringa a jacket. They don't look ready for a walk, do they? Ja, precis. De ser inte ut som att de är redo för en promenad, men vi testar. De får gå en kvällsrunda i alla fall. Så här ser det ut i Sälen. Så här ser det ut uppe på fjället. Alltså, this is what it looks like on the mountain. Sophie's got a high heel treskor. Nu har jag träskorna på mig. Men det är så svårt, det blir så. Treskor, högklackor. Det är så svårt att få bra, it's so hard to get the colors right. So I'm going to turn around the camera. Piper's ready to run. Tell her to send some energy for Neo and Lolly. Ah, here comes Neo. Okay, nu ser ni hur det ser ut. Det är liksom väldigt lugnt och skönt. Det är nästan ingen här. Där har vi en Neo och en John. Ska vi göra så här att vi säger hej då här från verandan. Från Neo och John och mig. Hej då allihop. Tack för att ni tittar ikväll. We have snow. I've been out skiing today, Gary. Not great tracks, but it's lovely. Det är så fint, Rupert. Kom hit någon gång. Thank you so much everyone for watching. We love you. Ni är helt Take fantastiska. Care, guys. Tack så jättemycket. See you in 2 weeks time and we're going to let you know how we get on in the studio. All the very best out there. 3rd of May. Vi kommer att uppdatera hur det går i studion den 3 maj. Ja, det är så härligt Joakim. Jag älskar snö. Jag är så glad. Okay everyone. Bye. Have a good rest of the weekend. Have a great weekend. Det är så fint, Jan-Ove. Kram, kram. Vi ses snart. Hej då allihop. Take care. Bye.